Jag följer ju givetvis motornörd på mitt håll i Los Angeles, och till och med många på jobbet som jobbar med mig kommer inspringande till mig. Nu är det ett nytt avsnitt ute. Nu måste du kolla, och då håller de koll på de här när de kommer ut. Och det roliga är att de har ju ingen aning om vad ni pratar om. Nej. Men är man motornörd så är man, och då funkar det ändå. Hallå, hallå! Tjena, tjena! Hur läget? Det är bra. Jag har ju mitt nyförvärv här nu. Jag ser det! En Sarolea. Sarolea, jag har aldrig hört talas om. Nej, det hade inte jag heller, för en släkting till mig som bor i USA numera. Jag har gjort rätt många år, men sen har han ju sin fasta punkt på Öland kvar. Och där har han ju en motorcykel då, eller hade, som hans pappa hade ägt. Men jag tog ju med an den motorcykeln och gjorde i ordningen åt den, och hade väl aldrig sett någon Sarolea förut heller. Och tyckte det var väldigt intressant och blev ju ganska fäst med just den modellen. Eftersom motorerna tycker jag är väldigt fina motorer och snygga att titta på. Genialiska lösningar. Så helt plötsligt så dök det upp en Sarolea till salu på Blocket, så var jag nästan tvungen att köpa den. Så det är ju den här då. Men är det en engelsk hoj? Det låter inte Nej, engelskt. den är belgisk. 20-talet och 30-talet så var de ju stora. De var ju framgångsrika. Som sagt, var väldigt bra motorer, så de klarade sig bra på tävlingsbanor och allting. Och driftsäkra. Så de var väl lika populära där nere i Europa som Husqvarna är här uppe i Norden då. Men som sagt, var här finns ju inte mycket av dem. De blev ju ganska dyra att ta hit i Sverige om man jämförde dem med en Husqvarna eller någonting. Så det var väl nästan lite lyxhoja. Vad jag vet, jag har ingen expertis på det överhuvudtaget, men företaget lades ju ner då i början på 60-talet. Och sen har det väl börjat igen 08 eller någonting. Men då är det väl helelektriska motorcyklar som de bygger. Så det är väl, de har väl köpt namnet och sen byggt på, så jag tror inte det är samma gäng som byggde motorcyklarna på 60-talet. Så det är väl historiken om det hela. Den jag renoverade var en 500. 1939. Det här är en 350 från 53, och de ser nästan likadana ut. Bara att den här motorn är ju lite mindre då i cylindervolym och i utseendet. Men du sa ju till mig att du köpte en ny motorcykel, men du har ju plockat ner den redan ju. Ja, jag var ju tvungen att kolla lite, för den här var ju aldrig provstartad, heter det. Men den var mer eller mindre färdigrenoverad. Men jag satte ju dit ett batteri och började kicka lite. Ja, och visst, den gick ju igång. Men det var inget oljetryck i den, och han laddade inte. Ja, då stängde jag av den och så tittade jag på lite grejer, gjorde några justeringar. Skulle kicka igång den igen. Och då försvann kicken. Men vad i helvete är detta? Ja, kände jag att det var ju något som rasslade till i transmissionskåpan som är på denna sidan. Ja, då fick jag ju skruva den alltihopa. Då har hela kopplingskojen lossnat och hänger ner, plus drivet här framme vid motorn. Så alltihopa var löst. Förmodligen har de glömt att dra åt. Eller så har de dragit åt med fel moment, eller jag vet inte. I det skedet så bestämde jag mig att nej, nu plockar vi isär hela hojen och så börjar vi om från början. Men vi kan ju åka och titta på en cykel då som är färdig. Och den ser ut så här då. Jag har faktiskt en bild på den. Så där är den renoverad och klar. Så det kan vi göra. Jag ska slå en signal, så kan vi se, så kanske vi kan åka ner till den. Det är på Öland, så det tar ett par timmar att åka ner, men nej, det kan det vara värt. Vi åker i Reliant, det går ju fort. Ja, det går. Tjena! Nu är vi äntligen här. Ja, visst. Ja. Vi är på Café och Museum, Ölands motormuseum. Och vi ska se om vi kan få igång Sarolean här idag. Vi ska gå in och kika på hur vi ser. Den står här så att vi kan dela med oss lite, eller hur Sven? Så att folk faktiskt får se den lite grann istället för att stå inlåst i ladan. Så. Och vet att det är som vanligt, vart jag än åker så regnar det. Ja, det. Smålänningarna kommer just den dagen på sommaren när det faktiskt regnar. Det har det inte gjort på hela sommaren, men nu blir det lite dropp. Det smällar vi får ta. Ja, vi klarar det med. Ja. Så här vet du. Jesus vad grejer det var här. Här finns det grejer. Här kan man spendera hela dagen och kika runt. Ja. Det här är ett ställe som har växer. Varje gång jag kommer hit så är det mer och mer grejer här, och det är jävligt kul. Och baserat på traktorer från början. Men nu börjar det bli både allt annat som man kan hitta.
Jättekul, men nu ska vi gå bort och titta, för här har vi motorcykelavdelningen. Jag förmodar att det mesta av det som finns här är från Öland. Ja, det tror jag. Ja. Det tror jag. Här står underverket, ja. Jep. Och här står den ju rätt bra. Man får dela med sig av det goda på något sätt. Och det är ju roligare att den står framme där folk kan komma in och kika. Det här är ju en ovanlig cykel, så det är inte så många som har sett den här egentligen. Så vi ska se då om vi kan ta ut den här och få igång den. Den har stått här i 2 år nu. Den har, förra coronasommaren så fick den inte vara ute och åka, utan nu ska vi se om vi kan trampa igång det här underverket. Ja, det är ju bensin i tanken i alla fall. Det är det, va? Ja. Det skvalpar. Men det är som sagt, den ska vi nog tömma ut. Sven och jag är ju, vi säger väl kusiner, Sven. Ja. Det är väl egentligen sysslingar, men jag tycker kusin låter bättre. Jag följer ju givetvis motornörd på mitt håll i Los Angeles. Och till och med många på jobbet som jobbar med mig kommer inspringande till mig. Nu är det ett nytt avsnitt ute. Nu måste du kolla. Då håller de koll på de här när de kommer ut. Och det roliga är att de har ju ingen aning om vad ni pratar om. Nej. Men är man motornörd så är man, och då funkar det ändå. Det är fantastiskt. Ja, det är jättekul. Är du en motornörd då? Ja, det står ju grejer här ute. Allt från sånt som funkar och sånt som inte. Men intresse har alltid funnits på saker som puttrar och låter och som man kan köra. Jag blev lite förvånad när jag såg en snöskoter på Öland, men det... Ja, men det, man vet aldrig, vet du. Det säger många, framförallt som kommer norrifrån som du, så tänker du Öland, snö, det finns ju inte. Jag har blivit utskrattad av många norrlänningar med det där med när man säger att det är Ölands folk och det är mycket snö. Ända tills de kommer hit mitt i det, då inser de att jo, men det stämmer, det stämmer. Och en del grejer står kvar. Vi har en gammal Triumph som står där ute och har sett sina bästa år givetvis. Jag har min första bil, den har jag kvar. Det är en Willys CJ5, 1958. Jag har borrat hål i sätena så regnet går rakt igenom, och så hål i bottendurken också så rinner ur därmed. Så man kan köra den i alla väder. Just nu har Bendix-drevet gått sönder, men det ska väl fixa sig. Och vad gör du på jobbet förresten? Jag gör filmljud på efterproduktionssidan, om man ska vara specifik då med ljud. Så jag är ansvarig för allting som ni hör på bion utom musiken. Och är det någonting man har sett? Ja, det hoppas man ju. Mm. Det blir ju efter de här åren, jag har varit där i 35 år tror jag. Och jag vet inte hur många filmer nu jag har jobbat med, men det är mycket sådana där som känns nära hjärtat för mig. Det är väl Gladiator, Braveheart, ett par Bond-filmer, Heat, Bourne-filmerna och givetvis massa annat. Som ligger nära till hjärtat, en film som Ray Charles, eller Ray heter den väl till exempel, som är ingen actionfilm, men en helt fantastisk grej. Så det har det blivit mycket genom år. Det har det blivit. Vilka titlar? Ja, jo, det är en bra lista, jag får vara nöjd. Det är kul att jobba med grejer som man tycker om själv. Du är lite blyg, för du har ju vunnit grejer också. Ja, jo. Jag brukar ju inte... Jag brukar inte prata så mycket om det, men det har ju gått bra på den fronten också, får jag lov att säga. Och det, sällan säger jag någonting, men jag kan ju berätta en kort historia så får ni i alla fall höra den. Och det var när jag satt på flygplanet och flög från Los Angeles till Sverige, och så hamnade jag bredvid en gubbe där, eller kille, som han snackade om sitt jobb, och det var intressant för han jobbade i Sverige men hade varit på USA-resa och tittat på kranar, för han höll på med såna här lastkranar i hamnar och sånt här stort. Och det är klart, det var rätt intressant, så vi pratade väl ett par timmar om det här. Men sen tyckte jag, nej, nu vill jag nog koppla av lite grann. Så jag satt på med hörlurarna och så tittade jag på en film. Och så hade jag tittat några minuter på den här filmen. Och då knackade han på axeln och frågade, vad är det du tittar på? Ja, jag ser, det är en dokumentär om Ingrid Bergman. Och är den bra, sa han. Ja, den är riktigt bra, sa jag. Ja, då ska jag titta på den också. Så han började satt på sig sina hörlurar och så tittade han på den här filmen. Och där satt vi då bredvid varandra. Han var väl 5 minuter efter mig i filmen. Och sen när han var färdig med filmen sen, och jag också givetvis, så tog han av sig hörlurarna. Så vände han sig till mig och sa han, hör du, den var ju jävligt bra. Och tänk dig, Ingrid Bergman, hon vann 3 Oscars.
Och då kunde jag faktiskt, för det var sånt upplägg så då kunde jag inte hålla mig, utan då sa jag, ja, det är istället fantastiskt, sa jag. Det har jag också. Och det är nog enda gången som jag har pratat om det där. Men det var uppläggläge, så att det blev en bra story istället. Och då visste ju inte han vad han skulle säga. Och sen sa han egentligen ingenting mer på hela flygningen, för innan vi skulle gå av planet så sa han, hör du, vad heter du? Ja, Per Hallberg, sa jag. Då ska jag hem och googla nu. Så jag vet vem jag satt bredvid. Så att det är ju en rolig historia. Men ja, det har ju gått jättebra. Du förstår ju vilken prestationsångest jag fick nu med mitt ljud här. Ja. Det blåser, jag känner bara att det blåser i din mikrofon. Tänk om det är dåligt ljud här nu. Ja, men det kan ju bero på mig om jag har grejer i fickorna. Vi skyller på det. Ja. Ja. Om då ska återknyta till motorcykeln, så är det här är ju min familj. Jag har haft den här gården sedan 1700 någonting. Och nu är det jag som sköter det här. Min pappa växte ju upp i det här huset. Innan jag var född så körde han motorcykel. Han var väl lite av en vilde, tror jag, om jag har förstått storyna rätt, min pappa. Men han fick något fel på motorcykeln, hamnade och kraschade. Och då sa min mamma att nej, nu får det vara nog. Och då tog han motorcykeln och körde han in den i hönshuset här nere. Och där fick den stå. Jag tror jag var runt 20 eller något sånt där, så tänkte jag, står ju en motorcykel där ute i hönshuset. Jag borde ju gå ut och titta då. Man såg inte motorcykeln, utan det var bara sån här, ja, hönsskit som hade täckt hela motorcykeln, så det stod mot väggen där. Så jag fick gå upp här i lagen och hämtade en skyffel. Och så började jag gräva. Så jag grävde fram motorcykeln och plockade ut den. Och det såg ju för jävligt ut givetvis. Så jag började plocka isär den och fixa lite grejer. Jag fick tag på en del delar. Och min tekniska expertis ligger ju inte på den nivån. Så att det blev liksom aldrig mer. Och samtidigt så började jag resa runt och jobba runt om i världen lite grann här. Om jag kommer ihåg storyn rätt, så var det var efter min pappa hade gått bort. Och då sa Sven, hörru du, har du den där motorcykeln kvar? Står den? Har du inte den kvar liggande här? Ja, jo, den står ju uppe på vinden. Ja, sa Sven i vanlig ordning, vore det inte kul om vi fick igång den nu, framförallt när din pappa är borta. Och det tyckte ju jag också givetvis. Men vad vi kom överens om var att jag sa att ja, men vi kan ju få dit grejerna till dig, så kan du ju hålla på lite emellan andra projekt. Och det gör ingenting om det tar 10 år eller 15 år. Det har ju ingen betydelse i det här läget. Så det skeppades upp och lämnades av. Brorsan hjälpte till också och körde upp grejer till Sven. Så tog det bara någon månad eller något sånt där. Så plötsligt sitter jag på jobbet i Los Angeles och så kommer en e-mail från Sven. Och då är det bilder på en motor som står på ett bord. Och den ser helt ny ut. Han fastnade i det här alltså. Så att under en kanske 9 månader eller något sånt här process, tror jag Sven det var. Och helt plötsligt så fick jag en bild på en färdig motorcykel som stod i Svens trädgård. Och det var ju fantastiskt. Men hur skulle du beskriva skicket på den här då, när du började med den? Uselt. Den hade verkligen legat i en hönsgård under all skit och allting i, ja, vad kan det vara, 30 år? 25, 30 år. Ja. Och det märktes ju, för alla sådana här grejer var upprostat. Det hade lite av skärmarna och det här. Det fanns ju kvar, men jag fick laga upp det mesta. Så alla de här stagen och det här, det är ju nytillverkat. Det som inte är efter originalet är den här. Så allt detta, det är ju lite egen konstruktion. Men det efterlikna original hur det satt monterat. Ja, skärmarna då var ju lite anfrätta. Så de är ju rostlagade. Den här hade fått sin törn här framme, så här har jag fått knacka upp lite grann. Sen saknades den här kromlisten som sitter här. Och det var ganska specifikt för Sarolea, för det satt knappast på någon annan motorcykel vad jag har sett. Just den här dekorlisten sitter ju även då på bakskärmen. Och där fanns ju ingenting kvar till det, så att fick titta på fotografier, mäta hur bred den var. Och då hittade jag en Amazon-list som sitter på dörrar och framskärmar på Amazonen. Och den var identisk i bredd och allting, så att den kunde jag använda och forma om då så att den passade. Däremot hade ju ramen klarat sig väldigt bra, och det som saknades var ju förgasare. Oljepumpen var ju helt körd, och det är väldigt lustig konstruktion på de här. Här sitter det ett drev på vevaxeln ut, och sen ligger det ett drevämne som ska snurra på det drivet.
Och sen sitter det fyra kolvar som ska gå fram och tillbaka in i denna. Det drivet som satt på de här kolvarna då, det var helt utslitet. Det stod bara helt stilla. Så där fick jag ju försöka hitta något bra ämne för att göra ett nytt. Så det är gjort av en vanlig 13-hylsa till en halvtums nyckelsats. Så jag satt i svarven och sen fräste fram varje spår för sig. Så jag höll nog på i 3 kvällar med det här drivet. Och sen tog jag isär alltihopa och la på ventilslippasta på alltihopa. Sen fick det stå och gå i 2 timmar med en liten barmaskin då, så att det körde in sig i varandra. Växellådan fick jag ju plocka isär. Den hade de väl renoverat, men sen hade de smörjt in alla drev med fett. Men i och med att den hade stått så länge så hade fettet, det blev ju stenhårt. Det var ju som vax i hela växellådan. Det gick ju inte att röra en axel eller någonting. Det var ju helt bomstopp. Så det var ju att plocka isär den och hacka den alltihopa det här. Smörja upp den. Lamellpaketet och fjädrarna och alltihopa, det är ju samma som det satt på BSO. Och kedjor och sånt är också samma. Men sen när det kommer till motordelar, ventiler och allting sånt, det fick man ju göra själv. Man kan väl säga så här att den här var en deluxe-variant från början. Och då var det ju kromade fälgar och kromade ekar. Men det vet jag inte om det satt på denna just, men tanken, det svarta här, det ska ju vara kromat. Och sen var det lackat här då. Men tittar man på en del bilder så fanns det standardmodeller som var det här svarta då fältet eller en annan färg, men det var inte kromat. Även lyktan var inte kromad. Och sen har du transmissionskåpan. På den andra sidan var också kromad. Nu ska jag inte svära på att det hette deluxe, men jag kallade det för deluxe för då var det lite mer krom och så. Men då var det ju smidigare att lackera detta. Och jag tycker nog banne med att den blev snyggare när den är lite mer svart. Den ser lite mer maffig ut. Det tycker jag också. Den blev väldigt vacker på det viset. Ja, den här texten och även den är ju framtagen ifrån gamla fotografier. För de här finns ju inte att köpa, så det har ju låtit en reklamfirma ta fram dem. Den här hade du lyckats få tag i med. Ja. Men det var väl också en typ standard, satt mycket på engelska cyklar, den här typen av sadlar. Då fjädern är här vid. På den jag har, då har jag ju fjädring här. Den kallas ju för plunge. Plus att jag har även fjädring i sadeln. Men då sitter fjädrarna på den leden. Det sitter en liten mekanism här så att den leder så. Och likadant istället för stötdämpare så sitter det ju lamellskivor här. Så när det är fjädrar så rör det sig där inne. Så ju hårdare man drar åt denna, ju trögare går fjädringen. Mm. Och här kan du ställa hur trögt den ska gå och styra. Och det är ju för att du ska bli av med wobbling. Då ställer man den. Ju fortare du ska köra, ju hårdare ställer du den. Sen ska jag säga att bromsarna är ju ingen hit. Nej. Där får man verkligen tänka sig för innan man... Men jämför man det här med en modern cykel så är det ju en helt annan. Man får förplanera, absolut. Mm. Men däremot, alla de här reglagen och det fanns ju ingenting. Så det här är ju vanlig eftermarknads. Det är inget. Så här såg det inte ut original. Som koppling och handbroms, det var integrerat i styret. Så det var liksom svetsat fast där. Och det fanns ju ingenting kvar till det. Så att man fick ju göra det bästa av det. Och det är ju nästan bättre att ha det så här. För skulle det här gå sönder så kan man byta ut det. Kortvarigt Ölandsregn. Ja, det var det. 5 minuter. Lille vännen, blev du blöt? Ja, det ska han väl tåla. Vad är det vi ska göra, Sven? Jag tar en bränsleslangen in till förgasaren. Och naturligtvis fick jag fel nyckel med mig. Men fasen, man ska tömma smidigast. Det är nog och... Vi kan ta in den här skumgummit. Så. Så där. Så ja. Luktar gammal bensin eller? Ja. Fast det luktar ju faktiskt bensin om det. Ja. Ibland brukar det lukta av riktigt illa om man säger när det har stått länge. Men annars så tar jag gärna ut den här och sen tar jag hem den och sen så kör jag ett par veckor. Mm. Och då får den ut och lufta sig lite grann och jag också. Och sen kör jag tillbaka den här innan jag åker tillbaka till Los Angeles igen. Så kör jag tillbaka den här och vet jag att den står bra och andra får var med och titta lite. Men
Den måste ju köras. Så nu, man får lite dåligt samvete när man inte startar upp dem. Så nu är det dags. Jag bara ser fram emot att höra den igen när den puff, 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 kör igång. Oj. 5 liter borde gå i. Jaha. Den här tror jag rymmer nog nästan 20 liter. Så där. Nu har den fått svensk blandning. 98 med lite motorolja i, matsked. Och lite blyersättning. Ja. Så nu ska den bli pigg. Nya häxblandningen. Batteriet har tyvärr nu gett upp. Även om de här på Motormuseet försökte få liv i det, men det gick inte. Reserven därför kom från. Jag har offrat mitt batteri för min Chevrolet. Jag tog med det för säkerhets skull och det var en bra. Dåligt med passformen, Sven. För det var dåligt med luft i bakdäcket, ser jag. Visserligen så sitter det en originalpump här. Fast det hittade vi ingen. Då fick jag göra en egen konstruktion här. Så här är ju meningen då att man ska lägga papper och resehandlingar här istället. Nu är det tomt där, ja. Så den är faktiskt vattentät. En tätning så och en fjäder så. Men där var de ganska ensamma om att ha pump monterat här vid Sarolea. Jag har inte sett det på någon annan cykel faktiskt. Vad tar du för tryck i? Ja, ungefär 2,5 kilo. Brukar vara rätt lagom. Ja. Så, och där är nyckeln. Där är nyckeln. Ja, det var det, ja. Ja. Se. Hur många gånger får du kicka då, Sven, tror du? 2. 2. Om nu, ja, om det räcker väl med om nu de, ja, egentligen ska det räcka med en. Nu ska vi se. Så, då ser man att det rinner över lite där. Nu är inte tändningen på. Jag ska bara se så att den går runt. Lampan lyser, den röda. Japp. Första kick. Aha. Det är så här det ska låta. Och sen en rolig detalj. Det är när man ska kolla oljetrycket på en sån här. Då ska den åka upp och ner. Då vet man att det är oljetryck. Underbart att höra. Nu börjar han komma till sin rätta med. Nu börjar det ryka lite grann i avgångsröret. Vilket det ska göra. Och relativt skrammelfri. De här gamla cyklarna ska ju skramla. Det där gick ju bra. Och så har vi den här led som är väldigt viktig för mig. Eftersom det var min pappas motorcykel så gjorde Sven den här lilla plaketten där. Känns ju extra special faktiskt. Jag tyckte också det var kul. En utmaning att få igång den. Och jag menar vi har ju känt varandra i släktträffar och allt. Det är ju 60 år nu. Ja. Den här har ju växt. Vi har pratat om den lite och till slut jag visste ju att Per han kommer ju aldrig kunna. Satt ihop den eftersom man bodde i USA och det här. Sen hade jag ett uppehåll där med bilbyggandet så jag tänkte nej men jag erbjuder mig. Och det, jag hade ju lika roligt jag. Ja. Jag fick igång det. Åka till bilprovningen och allting och göra allting färdigt. Från första skruv till sista skruv. Och så kunna leverera en färdig produkt och vad man säger. Så det var lika kul för mig. Men blev den så bra som du hade tänkt dig då? Nej, det blev den inte. Den blev ju mycket bättre än jag någonsin hade drömt om, kan man säga. För jag tycker ju nu, får ju du tycka vad du vill Sven, men jag tycker ju att den är antagligen bättre skick än när den lämnade verkstadsgolvet när den först byggdes. Det skulle jag tro. Kvalitetsmässigt och finish och allting sånt som inte alltid kanske under den tiden var sådär perfekt. Va? Det är ju en riktig pärla nu. Vi ska starta en Sarolea-klubb. Jaha. Det är jag och Sven. Ja, precis. Än så länge. Ja, precis. Så får vi ha liksom
klubbmöte här på Öland. En gång om året. Ja. Det är ett lag. Börja med två, får vi se om det kan vara andra som dyker upp helt plötsligt. Nästa år kanske jag kör min nya hit. Bra idé. Vilken fantastisk dag. Tusen tack för att ni tagit er tid båda två. Tack Douglas. Så sen ska vi börja rulla hem mot Vetlanda tror jag. Vi har lite fler projekt att få tag i. Ja. Vi säger på återseende. Detsamma. Hej. Hej.